Hej allesammans och välkomna till en vanlig video här på min kanal. Jag vet att det är väldigt, väldigt mycket kalendrar just nu. Men idag så ska vi göra en klassisk sminkvideo. Den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Ni vet att jag jobbar tillsammans med Lyko varje månad och jag tycker att det är så roligt. Och den här månaden så kör vi en klassisk testa nytt smink. Vi ska testa smink, eller framförallt borstar ifrån All I Am, de har släppt det. Jag har också på Popular Demand bestämt mig för att testa lite ifrån Lumene. Jag har deras flytande bronzer, jag har en ny concealer som de precis har släppt, deras primer. Jag har också något superpoppis och det är nämligen Elf's Camo Color Correcting Full Coverage Natural Finish. Jag har lite nyheter ifrån NYX, jag har lite nyheter ifrån Bare Minerals. I'm very excited, så jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Jag har precis som vanligt en liten kod till er som gör att ni får 15% av större delen av sortimentet på Lyko. Alla exakta detaljer för koden finns här nedanför i beskrivningen. Men det är inga konstigheter, så 15% på i stort sett allting. Så nu tycker jag att vi hoppar in i dagens video där vi ska testa lite nytt smink. Och jag vill bara säga det innan jag hoppar in förresten, att om ni inte har handlat på Lyko innan, do it. Alltså jag älskar Lyko, jag har jobbat med Lyko i 1,5 år nu. Jag har inga planer på att sluta så länge de vill jobba med mig. Jag älskar Lyko, det är det stället som jag absolut köper mest grejer ifrån. Och de har ett otroligt stort sortiment som jag tycker är väldigt, väldigt roligt och väldigt unikt mot många andra webbsidor i Sverige. Så att jag hoppas att ni är taggade. Låt oss hoppa in i dagens lilla testa nytt smink. Först och främst då så har ju All I Am släppt 6 stycken borstar och en svamp. Och jag tänker att jag börjar med att plocka upp de här ur sin förpackning. 1, 2. Att se. Oj, oj, hej då. Bort med er. Okej, här är, de är ganska korta. Jag tror de skulle vara längre. Åh, vad mjuka det är. Det är alltså 3 stycken ansiktspenslar. Sedan så är det då 3 stycken, eller jag tror att det är 3 stycken, vad heter det? Ögonpenslar. Jag vet inte vad jag tycker om att de är ganska korta. Men så här ser alltså ögonpenslarna ut. Det ser ut som att vara en lite mer fluffig, en platt och en typ lite mer, vad ska man säga, typ under ögonen, etc, etc. Skitsamma, ni fattar. Vi kommer gå igenom dem mer när vi använder dem. Det här är de verktygen som jag tänkte att vi skulle använda på ansiktet idag. De har också släppt en svamp. Och den heter Makeup Sponge Everyday Blender. Den är, den känns väldigt lovande. Det står stämplat All I Am på den, den är röd, blupp. Vem har mer en röd beauty blender? Kaja har en röd beauty blender, vem har mer en röd? Morphe tror jag och så. Men spännande, den känns väldigt bra, jag ska gå och blöta den alldeles strax. De ser jättefina ut, väldigt lyxiga, väldigt mjuka. Men något korta tycker jag. Men vi får se hur jag upplever dem när jag använder dem på mitt ansikte. Vad ska vi börja med? Jo, vi börjar med ögonen. Okej, jag har ingen ny ögonskuggsbas av den enkla anledningen att det känns som att jag testat alla och jag redan hittat min favorit. Ni vet att min absoluta favorit är Gloss God Stat Base Eyeshadow Base ifrån Gloss Gods. Finns på Lyko att köpa. Helt fantastiskt, jag har färg nummer 3. En annan favorit, om Gloss Gods mot förmodan är slutsåld, så är det här ett jättebra alternativ. Det här är Revolutions Eye Base och jag har den ljusaste som heter Light. Svinbra, väldigt lika. Jag skulle säga att Revolution är lite mattare än vad Gloss Gods är. Men båda är väldigt trevliga. Jag kommer använda min Gloss Gods, så jag lägger den egentligen på hela mitt ögonlock. Sen kommer jag ta lilla Precision Concealer Brush ifrån All I Am Beauty. Som ska vara till concealer. Jag gillar också som sagt att använda ögonskuggsbas. Jag tror också att jag kommer att eventuellt använda den lite till ögonskugga sen. Jag har några flytande ögonskuggor som jag tror att jag ska, vad heter det, använder den med den här. Vi får se lite hur den applikatorn är. Perfekt mjukhet på penseln. Väldigt lätt att applicera med. Lite kort för mitt tycke. Alltså min smak. Det blir lite så här. Jag gillar när skaftet ligger emot min arm. Så att jag får lite mer kontroll. Men fördelen med lite kortare. För de är inte kortkorta. De är bara lite kortare än vad jag föredrar. Inte helt ovanligt heller. Fördelen med det är att de får plats i ens necessär och så lite bättre. Jag får blötta lilla beautyblender med. Den är så himla mjuk. Ser ni hur mjuk den är? Jag tror kanske att ni får en bild av hur mjuk den är. Det är liksom, den blir så liten när jag trycker. Så excited. Jag ska se. Jag kör direkt över ögonskuggsbasen för att sätta den på plats och suga upp överflöde. Åh, gud, den är jättemjuk och jätteskön. Den är nästan, det här kan vara något av det mjukaste jag någonsin har testat faktiskt.
Risken med en väldigt mjuk beautyblender är att den suger upp väldigt mycket produkt. Men det känns inte så att, som att den suger upp mer än vad det ska eller brukar göra liksom. I like that. Really nice, alltså verkligen mjuk. Jag ser fram emot att testa den med basen sen. Men jag behövde den till min ögonskuggsbas. Ögonskuggan som vi ska testa idag är ifrån Berry M, som är ett fantastiskt billigt märke. Det här är deras Rose Tinted Eyeshadow Palette. En av deras nyaste ögonskuggspaletter, såg det ut som på hemsidan. Och den är jättefin. Jag tänkte att vi ska framförallt testa de matta skuggorna med den här. För jag har nämligen... de här. Det här är NYX Glow Shots Ultimate Brightening Liquid Eyeshadow. Och jag tänkte att jag skulle ta en eller två av de här och skära ut ett cut crease med dem efter att jag testat skuggan. Och jag är väldigt sugen framförallt på de här två. Det är, nu ska vi se här, alltså de ser så jävla fina ut. De här två färgerna, och de heter Raspberry Rave och Mango Moment. Alltså jävla fina. Vi får se vad det blir utav det. Men de kör jag strax. Vi ska köra Rose Tinted först. Jag körlar med den här All I Am penseln. Det här är alltså Everyday Eyeshadow Brush 210. Platt, ganska styv men ändå spretig nog att den kan blända fint, tror jag. Jag tänkte inte att jag skulle göra något jättemörkt, men jag tar nog ändå den här mörkbruna. Och den heter Thorn. Packa på den först. Oh, jag tycker att de är lite korta. Själva penslarna känns bra. Alltså själva hårstråna, hur de är valda, formerna och så. Men den är lite kort för mitt tycke. Då vill jag också säga att jag har ganska stora händer. Jag har stora händer, stora fötter. Och... det kanske inte är ett problem för någon annan. Men jag kan tycka att jag tappar lite av stabiliteten i penseln, om ni förstår. Jag hoppar också in med den här hela vägen in. Som ni ser, jättefin pigmentering. Ganska pudriga. Det är återigen kanske inget superproblem. Utan mer så att man är medveten om det. Så att man inte kanske gör sin bas först och så. Ni vet att jag älskar att göra min ögonskugga innan jag lägger min bas. Men en del gör ju lite olika, och då kan olika skuggor passa olika bra. Inte någon fallout, nästan lite här, men inte direkt någon fallout. Jag gillar den här penseln mycket. Jag tycker att den sitter fint i handen, förutom det där längdproblemet då. Och den lägger på och bländar ögonskugga superfint. Inte alls arg på det. När jag använder en sån här typ av ögonskuggsborste, så gillar jag att typ dra den inåt snarare än att göra så här, för det blir så stort område. Har jag en stor fluffig pensel så kan jag kontrollera det. Ja, jag har något ögat där. Lite bättre. Jag tror jag vill hålla det lite mer rosigt och lite mer rött. Inte för att den här jätteskriker, men jag tror jag går in i den här bredvid som heter Bloomed. Samma pensel. Precis samma liksom. Jag bara går lite över den här. För att jag vill att det ska matcha med då någon av de här skimmerskuggorna som jag visade. Och jag tror att den här lite mer, gud vilken fin färg. Ändå nedtonad, men lite mer rosig som sagt. Den här tror jag skulle vara jättefin på någon med blåa eller gröna ögon. Den här lilla värmen, men ändå den neutrala, gör goals. Jättefin skugga. Alltså Berry M gör jättemycket bra produkter, och de är så himla billiga. Jag har pratat om Berry M massa gånger på min kanal. Men den här är verkligen, eller de är verkligen så duktiga på att göra så mycket smink. Jag fattar inte hur de lyckas hålla ner priserna så himla mycket. För det är så himla billigt. Sen så bara liksom slår jag bort det som är i penseln lite extra. Så att jag inte bländar ut för mycket. Och sen så börjar jag då både svepa och klappa liksom inåt hela tiden. Men lite utanför kanten. Så att det hjälper till att blända. Alltså, jättefina skuggor. Ingen typ av patchiness, ingen fläckighet, ingen ojämnhet, ingenting. De har packat på jättefint uppe på Gloss Gods ögonskuggspaletten. Jättefina matta skuggor i den här Rose Tinted ifrån Berry M. Alltså verkligen magnifik. Men som sagt, jag hade kunnat tänka mig att använda de skimriga också. Men jag vill se att testa dem där ifrån NYX. Så jag tänker att vi gör det. Och jag tror att jag tar de där två som jag pratade om. Och jag kommer använda samma pensel som jag använde först. Den här platta concealerborsten. Jag jobbar bara av ögonskuggsbasen lite grann. Sen tror jag att jag kommer lägga, jag ska se här. Ja, det är typ som en lipgloss applicator. Jag lägger ut lite på min hand.
Jag tar den mörka färgen först tror jag, som då hette Raspberry Rave. Andra sidan utav penseln. Åh, jävla vad fin. Kolla. Den här är så lätt i konsistensen. Den är typ flytande, alltså helt flytande, inte som en kräm ens. Utan den är som vatten i konsistensen, eller typ, åh jävla vad fin. Okej, okay. I love it already. Superenkel att jobba med, väldigt väldigt tunn. NYX har killed it på senaste, alltså. Alla deras nyheter har varit fantastiska. De har också släppt krämrouge och contour sticks, och de är skitfina. Så ska ni ändå passa på att handla, så kan jag verkligen rekommendera framförallt rougen, men även jag bara klappar i kanten här så att det bländar. Men även contour sticken var superfina, om ni vill ha ett bra tips. Sen tar jag den lite ljusare då. Och den här heter då alltså, det var inte den här jag pratade om innan, eller? Mango Moment. Jag tror jag ska ta den här lite ljusare istället. Det här är Golden Gold. Gud, vilket roligt namn. Nej, Golden Gucci. Oj, vad fin. Det är som en champagne typ. Låt oss hoppas att den är lika fin på ögonen, hörni. Jag torkar bort lite grann av det röda bara. Samma pensel. Jag gillar verkligen penseln också. Först gör jag liksom formen på båda ögonen. Sen så går jag in och fyller på lite med pigmentet. Vanligtvis när jag gör half cut creases, då brukar ju jag göra liksom med concealern först. Men det är ju fördelen med en krämskugga så här, att jag kan gå direkt in. Aj, fy fan vad fina. De här får också ett superfint betyg. Jag gissar också att man skulle vara jättefint över hela locket och bara blända med ett finger. De känns väldigt, väldigt lätt jobbade och väldigt, väldigt liksom smooth. Jag ska sätta på ett par lösögonfransar även från Barry M. De har släppt Faux Mink Lashes, som ser fantastiskt fina, jag kunde inte låta bli allihopa. Och jag tänkte att jag skulle testa en sån sak, men jag kom på det och jag vet inte vad jag sover i idag. Men jag har inte gjort mina bryn här, jag brukar alltid göra mina bryn först. Ingen hemlighet att The Pens Brow Lift Illusion Styling Wax är mitt absoluta favorit brynvax. Och jag använder den otroligt ofta, inte riktigt varje dag, men otroligt ofta. Och den finns också på Lyko, men jag såg också att Brow Game Cosmetics, som är ett svenskt brynföretag, de har också släppt Instant Brow Lift Wax. Och jag tänkte att vi kunde testa den här idag tillsammans. I den här, precis som med den där penseln, så kommer en liten spoolie. Och ser ni vad stor den här burken är? Jag vet inte hur mycket det är i den här. Det är 15 gram. Det känns väldigt mycket. I The Pens så är det 5. Så prismässigt så skulle jag nog gissa att Brow Game är billigare. Men det är ju förutsatt då, oj oj, att den är bra, att man använder upp hela burken. Det här är alltså samma typ av vax som jag brukar använda. Man har en liten spoolie. Det här är väldigt liten och kort, hörni, kan jag säga. Men jag testar med den här nu idag. Sen så lägger jag i det brynet först. Oj! Vad mycket tjockare det här var, eller vad man ska säga, än The Pens. Nej, jag kan inte använda den här korta lilla spoolien. Jag behöver en ordentlig spoolie. Annars kommer jag få sitta hela dagen. Men gud, det satte sig direkt. The Pens brukar man då få sätta i forma. Och sen så får jag vänta lite. Såg ni vad fort det här gick? Nej, men alltså, det satte sig så fort. Alltså, jag älskade Pens brynvax. Men ibland så kan det ta lite, lite tid att liksom få det gjort. Det här kändes som att det här satte sig direkt. Om man vet vad man gör och är van med den här typen av produkt, då kommer ju det här spara jättemycket tid. För det här tog ju, kolla vad fort det går under tiden. Jag har inte ens avslutat min mening. Så är det färdigt. Det sitter helt på plats, jag fattar inte. Jag tror inte att jag har känt som ett vax innan. Vanligtvis då så brukar jag vänta lite innan jag liksom formar dem. Jag vill kanske inte att de alltid ska stå riktigt längst upp. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra, för att den här har liksom redan satt sig.
För det första så är den nästan inte kladdig. Depends och så kan vara lite kladdig. Alltså det är ändå ett vax, alla typer av såna här produkter, Anastasia's Brow Freeze, alltså alla så, de är ju lite kladdiga, för det är ett vax liksom. Det är tänkt att det är som ett hårvax, det blir inte helt hårt liksom. Men det här är mycket hårdare än några av dem som jag testat innan. Okej. Väldigt taggad, jag tror att jag gör det på en gång. Jag böjde upp min spolie lite igen och sen bara drar jag liksom försiktigt ner kanterna lite. Ingen liksom, inget stort, jag gillar ganska stora bryn. Och jag har ju så mycket hårstrån på mig själv. Och sen bara borstar jag kanterna så att de inte ser för. Låt oss se hur brynen ser ut när jag har lagt på allt mitt smink idag. Och ser de känns liksom, om de känns crusty, om de liksom flytta sig när jag rör ansiktet, jag pratar ju mycket nu och sådär. Så får vi se, men shit alltså. Jag ska ta på mig lite mascara, jag har ingen ny mascara. Två stycken mascara som jag älskar, som jag har igång här just nu. Båda finns på Lyko för Protip. Essence, alla deras Lash Princess är ju magnifika. Men jag har verkligen älskat den här på senaste också. Det är Isadoras High Impact Lift och Curl. Om ni vill ha en bra, den använder jag idag. Lash Princess är nästan slut så jag sparar den lite. Jag börjar bara lägga på ett tunt lager. Sen då så har Barry M släppt Foaming Lashes. Och de är väldigt billiga. Jag tror att jag ska använda de här. Det här är stylen. Jo du, vad heter du då? Delicate heter de. De är liksom väldigt långa men inte så täta. Sen har vi ett par tätare i ytterkant som heter Dramatic. De tror att jag verkligen skulle tycka om. Sen är det Wispy som är precis det. Lite mer Wispy. Sen är de här lite mer crisscross som heter Striking. Och den sista här är full volume. Men jag känner inte riktigt för en full volume idag. Utan jag känner nog mer för den här. Den ser jättefin ut. Som sagt, jag älskar Barry M, så jag tycker det är jättekul. Jag sätter på den. Och så ska vi se hur det ser ut. Okej, de var jättelätta att sätta på. Men alltså, de är så långa. Alltså, så långa. De är jättefina. Jag tycker jättemycket om dem. Alltså, jag är chockad över den här bryngrejen. Alltså, jag ska inte säga att jag inte hade någon förhoppning. För det hade jag nog. Jag tycker generellt väldigt bra om Brow Games grejer. Men jag älskar ju Depends så himla mycket. Men den här från Brow Game. Alltså, de sitter som berget här nu. Alltså, de har inte flyttat sig ett hår. Jag är i chock, verkligen. Så spännande. Men där var ögonen färdiga. Jag tänker att vi hoppar in och gör baser nu. Så vi äntligen får testa den här svampen. Och se vad den liksom utlovar. Men först ska vi hoppa in i Lumene. Och det här är alltså Lumenes Dewy Glow Gel Primer. Och jag har hört väldigt mycket om Lumene. Som sagt, jag har inte använt Lumene sista åren. På grund av many reasons. Men nu är det dags för mig att dyka in lite mer i Lumene igen. Vill ni ha en full face Lumene så kommer jag absolut att göra det. Men den här har jag hört sjukt bra grejer om. Jag gillar i regel såna här dewy, klistriga primers väldigt mycket. Så jag hoppas att det här ska vara ett jättebra alternativ. Okej, nu har det börjat komma. Jag sprutar ut det här lite. Väldigt, väldigt parfymig. Mycket rinnigare än vad jag trodde den skulle vara. Den doftar typ lite rosish. Men den luktar gott, men den doftar ganska mycket. Vad ska vi se? Jag kan jobba in den bra. Den är väldigt tunn i konsistensen. Inte direkt kladdig vid applikation. Men jag får ju direkt en fin lyster i huden. Jag låter det bara tacka till sig lite grann innan jag går in med foundation. Eller den här CC-creamen. Okej, jag var och käkade lunch lite fort mellan den här. Satte sig lite för maten var precis färdig. Och den har blivit rejält kladdig och stickig. Och jag tycker att jag har en jättefin, väldigt naturlig lyster i huden som inte känns för överdriven. Det står att det ska vara dewy glow bara. Ja. Jag vet inte. Ja, alltså. Jag är positiv, superpositiv. Ser fram emot att leka med den mer. Den känns kladdig, jag har fått en fin lyster. I think that's all I can say about that for today. Men kul ändå. Som sagt, säg vad ni vill att jag ska testa ifrån Lumene. Eftersom jag definitivt ligger lite efter med det om ni vill ha en full video så. Kommer några fler Lumene i den här videon. Men nu så är det dags för Elf Camo CC Cream. Och den här tror jag är lite ljus nu när jag har fått hem den. Men det här är alltså en otroligt omtålad. Omtalad produkt ifrån Elf. Det är deras Camo CC Cream. Den har kollagen, peptider och niacinamid, SPF 30. Det ska vara en full coverage natural finish. Och jag tror att jag ska ta ganska lite. Jag tar, oj då.
Den är väldigt ljus. Alltså jag tror att vi, det här är ungefär 1,5 pump. Jag börjar med att sprida ut den lite. Jag ser att den här är väldigt ljus. Jag tog färgen Fair 120. Och jag har faktiskt fortfarande lite färg efter Greklands resan i augusti och så. Innan jag går in med svampen så tar jag borsten ifrån All I Am. Det här är deras Fluid Foundation Brush. Och jag tänker att jag kan sprida ut den lite grann med den här. Det här är inte min favorittyp av verktyg. Men jag gillar ändå att använda en borste för att sprida ut när jag inte vill ha så himla fulltäckande. Nu är den här väldigt ljus, ser jag. Men jag tror att vi kan få en bild av den ändå. Så jag målar ut den här. Det som är bra med sådana här plattpastell är att du kan komma väldigt nära typ ögonbryn och om du har ögonskugga på sånt utan att störa. Väldigt sköna borste, vad heter det? Väldigt sköna borste, hårstrån på den här borsten liksom. I like that. Sen går jag i alla fall in med svampen och jag är så taggad och ser hur den här känns. Jobbar in den här foundationen i hela huden, alltså den är så mjuk, den här svampen. Den har mer lyster än vad jag trodde att den skulle ha. Kanske är det Lumine Primen. Kanske är det produkten i sig. Men jag trodde nog att den här foundationen skulle vara lite mattare än vad jag tycker att den är. Den är faktiskt inte heller vansinnigt ljus nu när jag inte tog så jättemycket. Som sagt, ungefär 1,5 pump på hela ansiktet. För det första så är min hud väldigt, väldigt bra just nu. Jag känner inte att det finns mycket att täcka. Svampen ifrån All I Am Beauty är magnifik. Alltså ljuvlig. Den sitter jättefint i min hand. Den är verkligen så himla mjuk. Och den är jätteskön mot ansiktet. Den jobbar också in foundationen jättefint. Alltså wow. Det här tror jag kommer bli en ny favoritsvamp. Alltså den är jättetrevlig. Super super fin. Bra jobbat. Något säger mig att den här kommer sälja slut. En bra svamp till ett bra pris. Det är fan svårslaget alltså. CC-creamen är mycket finare än vad jag trodde att den skulle vara på min hud. Jag trodde att den skulle vara mycket, mycket mattare än vad den är. Men den har en fin, naturlig finish. Jag ska se om jag kan komma närmast mitt bryn. Lite kvar där. Jag trodde att den skulle ha mer av en matt finish. Men den har en väldigt fin, naturlig finish på mig. Även mig då som är torr liksom. Och den är superfin. Den känns också som att den kommer sätta ner sig bra. Och jag tycker att jag har en fin, naturlig lyster som sagt. Kan vara primer som hjälper till. Mycket möjligt faktiskt. Jag gillar den, jag trodde att jag skulle tycka den var okej. Men jag tycker om den mycket faktiskt, jag tycker den är fin. Vad tycker ni? Nästa produkt är också från Lumine då. Och den här har de precis släppt, det här är deras nya veganska serum in concealer. Jag har den i färgen light, jag hoppas att den kommer vara bra. Möjligtvis att den kommer vara, åh vad fin den är. Möjligtvis att den kommer vara lite för mörk nu då. Eftersom basen var så himla ljus. Det står att den ska återfukta, ljusa upp. Oh! Vilken fin förpackning, kolla. Okej, okay. Ljusa upp, återfukta och buildable coverage. Okej, okay. Man tar alltså ut den på ena sidan så här. Kolla nu. Och sen vänder man den då. Och oh, den här är så skön. Kall och svar. Jag vet inte riktigt what's the point när det kommer till, jag tar ut lite här också. Färgen är för övrigt perfect på mig. Jag vet inte riktigt vad meningen med den här är när jag ändå kommer behöva gå in med en svamp eller så. Men alltså, ljuvlig applikator, den är jättekylande och härlig. Men jag kan inte blända in den helt med den här liksom. Jag gillar verkligen förpackningen. Alltså, skitmycket. Lite svår att dosera, men jag tror att det är jag som bara ska lära mig. Mm. Känns väldigt återfuktande också. Vi ska se här. Jag tar lilla svampen. Kolla hur lätt den bländar. Kolla nu på den där, det är ganska mycket i pannan. Dab, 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 dab. Kolla. Jävlar vad smidigt den bländar ut. Okej, ljuvlig. Åh, jävlar! Okej, ett. Verkligen en återfuktande formula. Men den ser ändå inte för dewy ut. Förstår ni vad jag menar? Svampen är ljuvlig. All I Am. Holy. Kolla mina underögon.
Den är perfekt. Åh jävla vad fin. Okej, jag är så taggad nu. Så jävla bra jobbat av Lumene. Okej, absolut ljuvlig concealer. Och absolut, jag är i chock. Den är så himla fin. Svampen är fantastisk, concealern är fantastisk. Det här är de stora vinnarna hittills. Herregud, vad de kommer sälja när folk får nys av hur fina de är. Alltså min hud känns fantastiskt återfuktad, mina underögon ser så fina ut och jag gillar verkligen täckningsgraden som är typ en medium. Men det står också att det är buildable coverage, så vill man ha mer så kan man säkerligen lägga ett lager till, men jag vet inte om jag känner att jag behöver det. Så himla fin! Åh, glad! Den sista krämprodukten som jag har är också från Lumene, jag måste lägga bort lite kartong här. Och det här är Lumenes Natural Glow Skin Tone Perfector. Jag har Honey Glow och Perfect Tan. Jag gissar att jag är Honey Glow när jag är så här ljus. Men det här är alltså flytande bronzer. Jag börjar lite grann här. Ska jag kanske köra... Jag tror jag kör den här penseln först. Det här är Sculpting Cheek Brush. Okej, väldigt lågpigmenterade. Jag tror jag kan köra det hela här samtidigt. Ska vi se. Det här är alltså Lumenes. Alltså det är typ mer av en highlighter tror jag. Eller... Fresh gel cream texture with reflecting pigments give the sun an like skin a natural sun-kissed glow. Och det tycker jag ju verkligen att det får. När jag har jobbat ut en lite så går jag över med svampen. Snacka om natural glow. Nu är det här den ljusaste färgen. Och jag är ju definitivt inte den ljusaste människan. Jag tror jag ska testa den andra på den andra sidan. Det här är alltså perfect tan nummer 2. Wow, jag tror att den här färgen kommer vara lite bättre faktiskt. Ja, det tror jag. Jag gillar ändå lite mer bronzer. Jag drar över det här lite här. Det tog ganska mycket. Men jag tycker ändå om en lite mer bronsad färg. Oj, vad fin formula dock. Verkligen en gelkräm. Alltså den smälter på huden och känns som vatten. Den är så här väldigt kall och väldigt tunn. Och, Okej. Lumene har steppat upp alltså. De här finns också i kräm blush. Jag pratade om det när jag öppnade Lumenes adventskalender, där ni också övertalade mig att vi kör lite test på Lumene. Att de var ju tydligen otroligt populära. Kolla bara min hud nu. Aj, jag ser så fräsch ut. Aj, jag ser så fräsch ut. Herregud, alltså den här svampen, jag kan inte sluta tjata om den. Den är helt fantastisk. Jag gillar svampen bäst av alla penslar hittills. Men de här har också känts jättebra såklart. Jag bara, wow. Den här bronsen, kolla min hud. Den har liksom svinmycket lyster som jag älskar. Jag ser så fräsch ut. Det är verkligen natural glow enhancer, la la la. Alltså, it's beautiful. Fuck yeah, Lumene. Fuck yeah. Mycket bra, mycket bra. Vad är nästa produkt? Jo, jag har de här. Det här är en lite rolig produkt från Bare Minerals tycker jag. Och jag kunde inte låta bli med två stycken. Jag har Kiss of Rose och Kiss of Pink. Och det är deras Gen Nude Bronzer. Alltså det är blush och bronzer i ett. Och för mig så är det kodord för att det är ett rouge. Med det sagt... jag fattar att de försöker göra någonting roligt. Jag skulle inte kunna ha de här som bronzer. Men de är så fucking fina. Kolla för det första på förpackningen. Alltså holy smoly. Det här är alltså en lite mörkare. Jag kunde inte bestämma mig. En lite mörkare, en lite ljusare. Passar perfekt till min ögonsminkning också. Jag tror att jag ska ta en lite ljusare som heter Kiss of Pink. Och jag vet inte hur de har tänkt att det här ska vara typ en hybridprodukt med en bronzer. Men jag tror att det kommer vara ett fantastiskt fint rouge. Jag tar den stora fluffiga penseln. Ifrån All I Am. Och den här heter alltså Full Face Powder Brush. Oj, oj, oj. Nej men alltså sluta. Okej, jag blir så glad att den här testavideon går så bra. Kolla. Den här penseln är ljuvlig. Oj, vad mycket blush. Jag går över med svampen som alltid. Det är lätt att blanda in en sån här puderprodukt i krämprodukter när inte ansiktet är så satt. Nej, vad fin. Penseln ljuvlig, men jag kan inte sluta störa mig på att de är lite korta. Jag vet att det är personlig preferens, men jag kan inte sluta störa mig på det, bara lite. Ljuvlig formula. Mwah! Alltså jag blir så glad. Jag ser så jävla fräsch ut. Jag hade då inte tänkt att ha någon highlighter till det här.
för att det här liksom skulle få sköta sin highlightande i fred. Och jag tycker typ att man inte alltid behöver ha highlighter, och jag ser ju sjukt fräsch ut, om jag får säga så själv, utan någon highlighter eller. Vad tycker ni? Do I look pretty? Jag har lite läpp också. Jag tänker att jag bara gör klart ögonen. Jag kommer bara ta den här lilla, jag kan göra det här lilla nu. Den här lilla sista penseln från All I Am som jag inte har testat. Det är alltså deras defining brush. Ska jag ta samma skuggor som jag hade här över ögat och lägga i ytterkant. Inte så mycket eller så. Jag fokuserar på ögonen. Alltså gud vilken fin matchning det har blivit med ögonsminkningen och ansiktssminket. Jag hoppas att läppfärgen jag har valt kommer matcha till det här. Men alltså, ljuvlig pensel, perfekt storlek. Perfekt storlek för en underöga eller sota ut i hörnet. Återigen, Mary Ann-paletten, fantastiskt vacker. Åh, jag blir så glad. Jag tar då lite mascara också på underfransarna. Alltså läppen som jag har är från L'Oreal och jag har två färger här. Det är Intense Volume Matte, jag har 602 och 482. Jag kommer välja den som har bäst underton för sminket som jag har. Men alltså the amount of vibes den här har fått på sociala medier, alltså ni förstår inte hur många människor det är som har hypat upp de här. Jag tar bara bort klisterlapparna på dem. De ska tydligen vara helt sjukt bra. Den här är ju väldigt väldigt kall. Men den skulle kanske passa ganska bra ändå. Den här var alltså 482. Och den heter Le Mauve. Det hade jag kunnat gissa att den var kall. Och den andra heter då Le Nude 602. Jag tror att det får bli den här. Formulan på den här, ni ser att det är som ett skinny lipstick. Det ska vara matt men väldigt väldigt bekvämt. Vilket jag värderar väldigt mycket. Fruktansvärt snygga förpackningar på den här. Låt oss måla på den så ska vi se. Gud så krämigt och pigmenterat. Oh my god, kolla vad fin. Det här är allting som jag gillar i läppstift. Det är matt, det är fulltäckande. Och nu pratar vi höstläppen alltså. Men superkrämig och superbekväm på. Älskar det här läppstiftet. Holy shit, vilken bra testrunda alltså. Vad är bäst? Jag måste säga bronsen och concealern och svampen. Holy shit vad bra de är. Men ingenting som jag har testat rekommenderar jag inte. Förstår ni vad jag menar? Jag rekommenderar allting. De här var jättefina. Jag är jättetaggad på att se mer av den här primern och se hur den känns. När ni handlar, om ni handlar, använd jättegärna min länk här nedanför. Ni vet som vanligt ju, rabattkoden gäller på i stort sett allting som ni testar hos Lyko. Och det finns massa godingar här, annars vet ni att jag har massor av favoriter ifrån Lyko sen tidigare som jag ofta pratar om och som finns hos dem. Men jag tror verkligen att ni kommer att tycka om mycket av de här produkterna, jag är riktigt bra. Men den här svampen kan jag säga, om ni inte beställer den, ni älskar svampar, då gör ni ett misstag alltså. Cause it's nice, det här läppstiftet är dödligt. Jag är så taggad, jag känner mig så fin. Jag är typ rädd men ändå glad över hur mycket jag tycker om brow game, brow waxet. Alltså brynen sitter perfektion. Det gick så fort. Jag vet att brow lift illusion är min favorit från Depend, men alltså ge den här lite mer chans. Alltså jag, vi kan ha en riktig konkurrens alltså. Vi kan ha det om jag ska vara helt ärlig. Skitkul testa video i alla fall. Ser jättemycket fram emot att testa de andra fyra färgerna som jag köpte också då från NYX Glow Shots för ögonen. Så tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Handla jättegärna på Lyko med min länk nedanför. Tack Lyko för den här videon, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!